Varför tror du att media har behov av att jämföra politiker med djur? Ja, om jag säger så här. Media har ju alltid ett intresse av att förenkla saker. Mm. Det är inte jag som menar det, utan det är Johan. Det finns en allmän uppfattning. Ja, eller Johan menar. Nu menar jag inte just dig, Johan, utan Johan Ulveson som brukar vara här. Jag menar inte just här då, för utan han är ju kanske där då. Eller jag, kanske inte kanske, utan han är ju faktiskt ja, det. Fast inte just nu. Nej, då. Precis, så det är så jag menar. Fast inte så. Nej, just det. Utan det är på det viset jag menar. Ja, fast med lite mer fokus på sakfrågan kanske. Ja, fast det var ju den som jag tog upp. Du, är det någonting... Jag tänkte fråga det här med att jämställa sig med... Att så att säga tala om vilket djur man är... Jag tänkte just fråga, är det något som gör en mänskligare på något vis? Men jag vet inte om det är... Ja. Vill du tack så mycket, Sissela Kyler.